Vet ni vad? Världens bästa tv-person heter Steffo Törnqvist. Japp, Steffo har nämligen blivit utsedd till TV Person of the Year i hela världen. Det är 200 länder som deltar i något som heter Gourmand Awards, där insatser för mat- och dryckeskulturen prisas. Och bäst av alla att sprida budskapet, det är vår egen Steffo. Stort grattis Steffo, jag är så imponerad. Ja, jag är också väldigt glad. Men sorry motiveringen, det där var ju egentligen ett pris till Nyhetsmorgon och vår hantering av kockar och sommelier och böcker och sånt där. Och sen råkar jag ha varit längst på plats. Nu är det ju väldigt ödmjuk för att vara Steffo Törnqvist faktiskt. Ja, men det är sant, vi har alltid lyft mat och dryck här i Nyhetsmorgon. Men du har ju faktiskt gjort det mest av alla, Steffo. Hur löd motiveringen egentligen? Berätta. Ja, men det löd på det sättet att utan TV4 så hade det svenska kokboksundret aldrig ägt rum. Och utan mig så hade inte TV4 satsat på det på samma sätt. Men jag är också tjockast i gänget, så nu betalar det sig. Ja, det är bra. Det är för bland annat den här fina boken, också din spritbibel, som är ju otroligt prisad över hela världen, som du nu uppmärksammas. Det måste ju verkligen kännas i Steffo-hjärtat det här. Ja, det gör det. Tyvärr är jag ute i skärgården med mitt grabbgäng och spelar poker, så det känns på många sätt, men med stor glädje. Men du, varför är livets goda så viktigt för dig, Steffo? Du har ju alltid varit väldigt mat- och vinintresserad. Ja, därför att livet är så kort. Så det duger inte att slarva bort livet genom att käka dålig mat och dricka dåliga drycker och sånt där. Man får ta hand om livet. Ja, men det är klokt sagt. Men har du alltid gjort det då? Var det så även som tonåring? Ja, jag tror det. Jag tror jag fick de där influenserna från min morfar. Och han gick bort när jag var 8 år. Jag har väldigt starka minnen av honom. Så jag tror att jag har levt så ungefär hela livet. Ja, det är bra. Hur ska du fira nu då? För det måste du göra, även om du är ute i skärgården med polarna. Ja, fast jag ska åka in till stan. Först ska jag gå på minnesstunden till min kompis Barbro Lill-Babs. Men sen ikväll ska jag fira, och då kommer mamma, det är ju mors dag också, så mamma kommer hem och käkar lite mat. Så jag inte säger vad det är, för att det är en hemlighet. Ja, men du måste säga någonting. Jag skulle precis fråga, med vad firar du? Ja, jag kommer åtminstone göra en bechamelsås med lite dill och så lite lax. Och hon gillar dillstuvad lax. Okej, där avslöjade vi nästan hela mors dag-menyn. Fan också. Fan. Ja, jag kommer att ändra det. Det är bra. Steffo, jag är så stolt över dig förstås, och över alla vi för det här fina priset som du har fått, men som också går till hela Nyhetsmorgons redaktion. Coolt, Steffo! Ja, visst är det. Och visst är det vackert bakom. Det är riktigt häftigt och fantastiskt vackert förstås. Gå och fira nu. Det är bra. Ja, det är bra. Tack så du ha. Ha det bra. Hej.